Förra sommaren fick man ju inte ens grilla. Shit, det var nästan rörande att få se gubbarna stå där på sina nyoljade altaner i trekvartsbyxor och foppatofflor med en öl i näven stirrande tomt ut över horisonten. Och grillförbud och då. Klimathotet blev på allvar helt plötsligt för de gubbarna också. Fick gå in och googla det. Kan man steka en flintastek? Vet ni, den finns ju kvar, flintasteken. Den har nästan glömt av. Fy fasen, vilken jävla stor som ett elefantöra. Ingen annan kan grilla någonting om någon har lagt på en flintastek. Den ligger som en brandfilt över den grillen. Bara fett. Ingenting, inget kött alls. Det är mer kött på en undulat än vad det är på den här flintasteken. Helt värdelöst. Och det är ju blivit sådär, grillar har nästan blivit som en religion. Ja, men det är så folk kan bekänna sig till grill. Men när det är vår och så går folk och kollar på kosläpp, betalar inträde och det är liksom som ett event nu. Skit i det, vet ni vad som är helt gratis? Åk ut i valfritt villakvarter, första solstrålarna april, maj någonstans. Så kollar ni på gubbarna. När de släpps ut för första gången på året till sina grillar. Det är gubbsläppet, det är helt gratis. Och de är så ystra. Ja, de... Åh, herregud. Allt ska grillas också, hela tiden. Det är liksom ingen hejd på det. Det är 4 grillbilagor om dagen liksom i varje tidning. Det motiverar ju liksom inte våra 5 dagar med uppehåll på västkusten. Vi hinner ju inte med. Och då allting också, recepten är därefter. Det är liksom, lägg auberginen i marinad minst 36 timmar innan. Smakar ju fasen allt, gött ju. Kan du käka Vettex? Apropå disktrasa, man tycker ju synd om vegetarianerna lite på sommaren. Man sitter där i ett hörn och låtsas att halloumi är gott. Ja, jag tycker det var vad gott det är. Man hör dem här så... Och man tänker så, är det verkligen så gott? Är det det? Jag hör det.